Hej, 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 hej! Jättekul att höra solet. Månadsmöte, fysiskt, alla på plats. Det är första gången sedan pandemin drabbade oss som vi nu träffas och pratar om vad vi gjort för våra kunder. Det är fantastiskt roligt att vi är tillbaka på kontoret och den här mörka tiden är bakom oss. Och vi har ju dessutom vunnit SKI! Tjena Sven. Tjena Rickard, låg du och sov? Ja, jag låg faktiskt och sov lite grann, men du ringde ju så då måste man ju svara. Du, jag hade en jävligt härlig dröm Sven. Du vet, jag drömde att pandemin var över. Vi hade månadsmöte i köket på Avanza. Alla medarbetarna var där, grym stämning. Och så kunde vi berätta att vi hade vunnit en screen för 11:e gången. Rickard, pandemin den får vi tyvärr leva med, men resten av drömmen var sann. Va? Har vi vunnit SKI för 11:e gången i rad? Visst är det fantastiskt? Yes! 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 Oh!